Tack ska ni ha, hörni. Tack ska ni ha. Tusen tack. Ni vet, med smicker kommer man långt, vet ni. Och så har ni bra musiksmak också. Då kan jag alltså berätta, det där var så Kent, det var ett band som fanns på 1900-talet. Som tyvärr inte finns längre, men de finns ju era högtalare. Jättekul att vara här. Väldigt roligt att se så många människor. Jag ser det där framme, jag ser inte er där bak, men jag ser att det är människor där bak. Hörrni, allra först vill jag säga en sak. Tusen tack för den resa vi har gjort tillsammans de senaste 10 månaderna. Den förberedelseresa vi gemensamt har gjort under 10 månader för att komma dit vi är precis just nu och påbörja den antagligen viktigaste och svåraste valrörelsen i mannaminne. Tack för den. Ni ska veta att vi hade en jobbig mandatperiod bakom oss. Vi hade ett tufft 2017 som några av er minns. Men gemensamt har vi gjort ett antal saker som gör oss väl förberedda för precis den uppgiften som vi har just nu. Jag är otroligt tacksam för allt det stöd jag har känt av er och av många andra under den här resan. Det går inte att vara partiledare om man inte har det moraliska stödet med sig. Det har jag känt. Tack för det. Det andra jag vill säga innan vi börjar, det var att jag tror jag sa någonstans i första oktobertrakten förra året, jag är medveten om att just det här är ett lite större ögonblick och lite större händelse, sa jag, för mig än för resten av mänskligheten. Jag förstår det. Men jag vill också säga till er att en annan sak som är en större sak för mig än för resten av mänskligheten, det är att ni har just gjort det också. Vet ni att varje vecka har jag samtal med minst en eller ett par av mina företrädare. Så Ulf Adelsson som just var här hörde jag. Ulf den första som han så blygsamt kallar sig. Ulf, Carl Bildt, Bosse Lundgren, Fredrik och Anna är så supportive. De hjälper åt. De svarar när jag ber om goda råd. Det händer att de också ger mig goda råd fast jag inte har bett om dem. Men vi hjälps åt. Och det säger något viktigt för mig. Det här är ett parti med långa linjer. Vi vet vad vi håller på med. Det finns fasthet, det finns värderingsgemenskap. En partiledare kan vara viktig. Men i grund och botten är de värderingar vi slåss för mycket, mycket viktigare. Laget före jaget har de lärt mig. Och det tänker jag pränta in hos er också. Allt det här är för mig riktigt, riktigt viktigt. Men nu är det slut på träning. Nu är det slut på övning. Nu är vi framme vid den punkt som vi visste att vi skulle närma oss dag för dag för 10 månader sedan. Nu är det faktiskt allvar på riktigt. Men innan jag säger några ord om den höst som ligger framför oss vill jag säga några ord om den sommar som snart ligger bakom oss. Bränder och torka. Jag och han som så många andra med nästan en hel vecka semester efter Almedalen. Innan jag avbröt min semester och besökte människor som var hårt drabbade av detta. Jag åkte till Sveg. Och träffade brandmän, civilförsvar, frivilliga i hemvärnet. Jag åkte till en gård utanför Sveg som var evakuerad med boskap och djur och allt. En gård i 7:e generationen som var på att brinna ner. Jag pratade med Ljusdal. Jag åkte till en gård i Grillby, en annan gård utanför Halmstad. För att förstå vidden av det som har hänt och håller på att hända. 2 saker slog mig. Under de här mötena och besöken. Det första var att i Sverige så hjälps vi åt när det går åt helvete. Det här är inte litet. Det finns länder där man inte gör det. I Sverige hjälps vi åt. Vi erbjuder människor vi inte känner husrum. Vi hjälper att tömma gårdar. Vi går vakt på nätterna. I Sverige funkar civilsamhället när någonting går åt skogen. Det här är viktigt. Det är ett riktigt samhälle. Det var den första insikten. Den andra insikten var att staten är inte så pålitlig som staten måste vara när det går illa. När staten prövas som mest, då har vi inte den kapacitet som vi måste ha.
Då funkar inte räddningstjänsten så bra som den borde. Då fattas inte besluten så fort som de borde fattas. När staten behövs mest av allt, då inser människor att vi har byggt en stor stat, men inte en stark stat. Den här insikten var för mig viktig. Vi måste stärka civilförsvaret, stärka statens grundläggande muskler att klara av sina grundläggande funktioner. Det var en person jag träffade som gjorde jämförelsen. Tänk om man skulle bygga upp sjukhusets akutmottagning först efter att den allvarliga olyckan har ägt rum. Det funkar inte. I Sverige är vi experter på att samordna, samverka och samarbeta. Det är jättebra. Men i kris så krävs det ledning, erfarenhet, kunskap, övning, beslutsfattande. Sånt är vi sämre på i Sverige. En av de första sakerna vi ska göra i en ny regering är att stärka statens grundläggande förmåga att sköta sånt som bara staten kan sköta. Så att staten är liten, men där den finns, där ska den banne mig vara riktigt stark. Ja. Jag säger detta därför jag tror att det här säger någonting om vårt land just nu. Det säger både att det här är ett land som består av hyggliga människor som hjälps åt, men det säger också någonting om att det här är ett land där samhällskontraktet brister. Där människor jobbar hårt, betalar mycket i skatt, men känner ökande osäkerhet om vad jag får tillbaka för pengarna. När staten inte fungerar och människor börjar uppleva att man måste göra allting själv, då krackelerar det samhällskontrakt som gör Sverige så speciellt. Att vi litar på varandra, att vi litar på statens institutioner. Att vi tror att staten är här för min skull, inte att jag är här för statens skull. Det här samhällskontraktet ska vi vara rädda om i Sverige. När det går sönder, då går någonting sönder på riktigt. Värna det. Nu är det valrörelse, nu är det skarpt läge. Fem saker vill jag skicka med er att tänka på. Fem saker tar jag med mig in i den här valrörelsen. Allra första är att det har ingen betydelse om ni gör er allra första valrörelse på riktigt eller har gjort flera före, som jag har gjort. För i den här valrörelsen är vi alla nybörjare. Det är en helt ny situation i svensk politik. Den situation vi ser nu har vi aldrig haft förut. Det är ett nytt läge i svensk politik. De tre största partierna, runt 20%, är ungefär lika stora. Ett par partier riskerar att åka ur riksdagen och det är precis jämnt mellan de traditionella blocken. Häromdagen hade det allra största partiet 24,5% i en mätning. Det är ingenting att skämmas för, men det betyder en viktig sak. Enpartistatens tid är förbi. Den tid när det fanns ett parti som var solen som alla andra cirklade runt, den tiden är borta. De har inte förstått det än. De kommer lära sig det den hårda vägen. Men det här är en otroligt viktig förutsättning för det här valet. För det betyder att den gamla tidens valuta i politiken, det var att man var störst och fick bestämma. Och i hemliga rum kunde göra upp hur det skulle bli i Sverige. Man brukar säga att LO-kongressen bestämde Sveriges framtid. Tjena, lycka till i fortsättningen, säger jag bara. Vår tids politiska valuta, det är något helt annat. Det är fasta värderingar man är trygg i. Att veta vad man står för, vad man bottnar i för någonting, vad man tycker är riktigt viktigt, å ena sidan. Och å andra sidan, pragmatisk förmåga att samarbeta respektfullt med andra som delar ens ungefärliga värderingar, som vill gå i samma riktning. Det är vår tidsvaluta. Vi har de tillgångarna. Det gamla gänget saknar de tillgångarna. Det här är den stora förändringen. Den andra saken jag vill att ni tar med er, det är att i det här otroligt nya läget, i en helt ny situation för svensk politik som vi aldrig har varit i förut, så har Sverige sina allvarligaste och mest akuta problem på 25 år. Det fanns en tid när jag var ung, när vi hade 90-talskrisen. Nu ska jag berätta en hemlighet för er. Det här var alltså en tid när räntan i Sverige inte var minus 0,5 utan plus 500. Det var en annan tid.
Då hade Sverige riktigt allvarliga problem förra gången. Då skakade det svenska samhällsbygget och då handlade det ändå bara om pengar. Riktigt allvarlig ekonomisk kris. Dagens kris handlar om svårare saker än pengar. Det handlar om förtroendekris. Det handlar om en migrationspolitik som paralyserar svensk politik och gör oss dummare än vi är i Sverige. Om integrationsmisslyckanden som gör att människor lever på bidrag trots att de skulle kunna arbeta. Om skolmisslyckanden när var sjätte elev inte ens kommer in på gymnasiet i en tid när det inte finns några jobb kvar för den som inte har gått gymnasiet. Sjukvårdsköer där världens mest avancerade sjukvård finns men inte är tillgänglig för den som behöver det. Det här är vår tids riktigt stora och allvarliga problem. För att inte tala om gängkriminaliteten. Där det som förr var slagsmål nu är dödligt våld. 320 skjutningar förra året. 28 dödliga skjutningar bara i år. Hur många är från Malmö här inne? Jag var hos er igår och för ett par veckor sedan och pratade med polis om det som händer. Allvarligt talat. Hade de skjutningar som nu äger rum i Malmö ägt rum inne i Stockholm City, då hade någon krävt undantagstillstånd. Det här är helt oacceptabelt. Det fräter sönder samhällskontraktet. Mitt när svensk politik alltså har sin svåraste prövning på mycket länge, så har vi våra allvarligaste problem att lösa också. Det här kräver människor och partier som vill lösa problem, inte bara prata om problem. Och det är vår roll i svensk politik just nu. Allt det här sker dessutom i brinnande högkonjunktur. Om vi har allvarliga problem när ekonomin går på högvarv, vad tror ni kommer att hända när ekonomin går ner? Och man måste inte vara ekonom som jag för att veta en sak är 100% säkert. Efter många år av högkonjunktur så kommer alltid lågkonjunktur. Då förvärras de problem vi ser idag. De som idag inte får jobb i högkonjunktur får absolut inte jobb i lågkonjunktur. De ekonomiska bidragsproblem som är stora idag blir ännu värre nästa gång. Om man inte rustar sig i högkonjunktur, då blir problemen ännu större i lågkonjunktur. De här problemen, det är vår mission det här valet. Att vi går till val på att lösa de största problemen. Och när vi gör det, med ganska mycket allvarsrynka i pannan, så ska vi också veta att vi gör det för att vi vill lösa problem för att också kunna blicka mot framtiden. Glöm inte bort det. De akuta problemen kommer först, men tappa inte intresset för framtiden. Det händer saker som era barn en dag ska få uppleva i ett Sverige som är framgångsrikt, som vi också måste vara nyfikna på. Vi kan skoja idag om att Carl Bildt fick ringa till Bill Clinton för att berätta för honom att han hade skickat sitt första e-mail till honom. Men det säger en sak. En politisk ledare som förstår att i teknologin ligger också framtiden. Det händer saker bortom dagens horisont som vi ska vara nyfikna på. Dagens stora utmaningar, inte problem, utan riktiga utmaningar. Det handlar om Kinas växande ekonomi och hur den påverkar världsekonomin. Vi är vana vid internationalisering som betyder att svenska storföretag åker ut och erövrar världen. Nu erövrar internationella företag också Sverige. Det är en utmaning. En annan utmaning handlar om digitalisering och artificiell intelligens som kommer förändra alla de jobb som ni någonsin kommer ha. Någon berättar för mig på Stanford så läser nu samtliga elever datavetenskap. Gärna arkeologi och datavetenskap. Eller som en god vän till mig sa, som hade som jag en dotter som skulle in på gymnasiet. Och han sa, läs precis vad du vill älskling. Var hjärtat är fullt av. Så länge det inkluderar matematik, kinesiska och datavetenskap. Framtiden är full av möjligheter. Så när vi visar lite allvarsrynka i pannan för vi vill lösa akuta problem här och nu. Glöm inte bort att blicka på horisonten. Det händer så intressanta saker i framtiden. Inget annat parti är lika nyfiken på framtidens alla möjligheter som vi är. Och där ska vi vara kvar. Det tredje som vi skickar med er, det är att den regering som aldrig borde ha tillträtt ska vi nu tvinga avgå.
Och det är inte bara ett hot, utan det är ett löfte. Men också en maning till oss själva. Ta de väljare där ute på allvar som är lite besvikna. Som tycker att det har varit en riktigt dålig mandatperiod. Som inte kan förstå hur Sverige kunde få en regering som inte klarade av uppdraget att regera. Och samtidigt ha en opposition som inte verkar vilja regera. Ta de väljarna på allvar. Skyll inte på dem. De trodde att idén med demokratin var att de som inte har makten gör allt de kan för att bevisa att de är värdiga att ta makten. Det ska vi visa den här gången. Den här regeringen kommer vi att rösta bort dagen efter valet om de inte avgår själva. Därför att den här regeringen med Socialdemokraterna i spetsen, de har ingen idé om vad de vill. De vill vinna valet för att behålla makten, men det är inte svaret på ett enda känt samhällsproblem. De vill behålla makten för att de alltid har haft makten. Men det ska de inte få göra. De har ingen idé om vart de ska gå. I den meningen var min barndoms socialdemokrati bättre. Vi höll ofta inte med dem. Men de hade banne mig en idé. De visste vad de ville med Sverige. Den här regeringen vill bara ha makten, ingenting annat. Dessutom har de inga vänner att göra vad de nu vill med. Det här är den första regeringen i modern tid som är en expeditionsministär före valet. Det har aldrig hänt förut. De administrerar makten. De har en regeringspartner som de uttryckligen inte går till val tillsammans med. De har ett vänsterparti som de uttryckligen inte vill regera tillsammans med. Sverigedemokraterna säger varannan gång att de vill se en alliansregering. Varannan gång att de vill se Stefan Löfvens S-regering. Så vitt jag vet, om de inte har ändrat sig, så vill Socialdemokraterna inte bilda ny majoritet med Sverigedemokraterna. Och sist och slutligen så vill Socialdemokraterna bilda regering med två allianspartier som uttryckligen inte vill regera med Socialdemokraterna. Det här räcker för att vi ska ta bort den regering som inte klarar av uppgiften. Det är otroligt viktigt att vi förklarar för väljare att vill man ha förändring så måste man alltså rösta för förändring på riktigt. Det fjärde jag vill säga till er är att en ny regering måste ta tag i Sveriges stora problem. Och det gör vi genom att prioritera, genom att fokusera, genom att inte ge allt till alla, genom att inte vara på alla frågor, utan att erkänna att man måste koncentrera sin kraft där den behövs mest. Vi kommer välja bort, vi kommer tala klartext. Vi kan det här för att vi har genomarbetade reformer. Vi har gjort vår hemläxa. Men vi kan det också för att vårt folk har erfarenhet. Vi har människor från riksdag och regeringsnivå till varenda kommun i Sverige nästan som har gjort jobbet förut. Som har gjort den hårda vägen. Som vet vad det betyder att leda en kommun. Som vet hur man genomför förändring tillsammans med andra. Och det betyder att vi pratar inte bara om fler poliser. Vi berättar exakt hur man går till. Väga för att med vilka resurser se till att det blir fler poliser som vill komma in på utbildning, som får betalt under utbildningen, som vill stanna kvar i yrket. Vi berättar vilka lagförändringar som gör att vi får fler muskler att använda mot de gängkriminella så att fler poliser tycker att jobbet är värt att utföra. Vi pratar inte bara om bättre integration utan vi beskriver exakt hur ett bidragstak gör att det alltid lönar sig att arbeta, bättre att leva på bidrag. Hur lägre skatt på låga inkomster gör att fler börjar arbeta och sen kommer vidare. Vi berättar hur svenska språkets ställning ska stärkas så att fler som kommer till vårt land snabbt lär sig svenska och får en chans att komma in på arbetsmarknaden. Vi berättar hur man gör saker och ting. Vi pratar inte bara om ett starkare försvar. Vi visar med vilka pengar vi ska stärka försvaret och hur vi ska samarbeta med våra vänner i NATO. Vi pratar inte bara om bättre miljö. Vi beskriver vad vi i Sverige ska prioritera för mer elektrifierade bilar. Vad vi ska göra för att öka innovationstakten i basindustrin. Och hur vi kan hjälpa andra länder som ligger efter oss med klimatinvesteringar där de gör allra störst nytta. Vi visar hur man genomför praktisk politik i verkligheten.
Det är det som är vår styrka den här valrörelsen. Det femte och sista jag vill säga till er är att det här kommer bli helvetiskt komplicerat. Vi kommer få ett mycket komplicerat parlamentariskt läge. Vi kommer antagligen få den svåraste regeringsbildningen i modern tid. Jag är förberedd på det. Ni ska veta att jag planerar för att det ska vara på det sättet. För jag tror det kommer bli på det sättet. Men när vi gör det så inser vi att det är en svår fråga vi har framför oss. Men svaret är ändå inte så rasande komplicerat. Vi går till val på Moderaternas politik. Vad skulle vi annars göra? Vi har alltså val om exakt en månad för att få svaret på vad folk tycker. Vi går till val på vår politik och tar ödmjukt emot resultatet. Vill man ha en alliansregering ska man därför rösta på ett alliansparti. Vill man att Moderaterna och jag ska leda nästa regering ska man alltså rösta på Moderaterna. Vill man inte att Jimmy Åkesson eller Stefan Löfven ska vara statsminister efter nästa val ska man inte rösta på Sverigedemokraterna eller Socialdemokraterna. Och omvänt, och allvarligt talat, vill man att Jimmy Åkesson ska bli statsminister eller att Stefan Löfven ska förbli statsminister, då ska man rösta på Sverigedemokraterna eller Socialdemokraterna. Det här är otroligt viktigt. Alla har vi en röst var. Vi är ödmjuka nog att inse att vi kommer inte få vår vilja rakt igenom. Men vi är kaxiga nog att veta att vi går till val på vår politik. Och fram till valet kommer vi inte vika en sekund från det vi tycker är rätt och riktigt. Till sist. Jag tror att politik, och jag har alltid trott att politik i grund och botten handlar om värderingar. Åsikter och praktiska lösningar är viktigt, men det är värderingar som är basen. Jag tror att våra värderingar behövs mer än någon gång förut. Vårt liberala DNA leder oss till slutsatsen att enskilda människor har personlig frihet och personligt ansvar. Det var med sån stolthet jag gick i Pride-tåget i Stockholm förra lördagen och mötte all den respons man får bland människor som lever sitt eget liv och ibland har fått utkämpa sitt eget liv mot andras misstänksamhet. Den friheten är för mig värd otroligt mycket. Och vårt konservativa DNA lär oss respekt för det som folk har byggt upp för oss. Allt det som är bra i vårt samhälle som vår generation inte har rätt att bara riva sönder och förstöra. Allt det som ska byggas vidare på. Sånt som är så bra att våra barn och mina barn och era barn en dag ska få uppleva samma sak. Den respekten har vi. Den där kombinationen, mina vänner, den är ohyggligt kraftfull. Den liberala viljan till frihet, den konservativa känslan för ansvar. Den är basen i all vår politik. Jag förstår att nästa regeringsförklaring inte blir en blueprint på det moderata partiprogrammet. Inte ens på MUFs handlingsprogram. Jag förstår det. Vi är ödmjuka, vi kan kompromissa, men väljarna ska veta några saker. Det finns saker där vi är kompromisslösa och villkorslösa. Det första väljarna ska veta är att vi kommer med 100% i säkerhet rösta bort Stefan Löfven dagen efter valet. Vi kommer garanterat inte ingå en ny decemberöverenskommelse och vi kommer under inga villkor acceptera Stefan Löfven bli statsminister efter valet. Det är det första villkoret. Det andra villkoret är att vi kommer inte bilda och leda en regering som inte för en ansvarsfull ekonomisk politik. Det här är viktigt för några ekonomer i alla fall. Det betyder att vi kommer inte bara höja skatten och slösa bort pengar. Vi kommer sänka skatten och hushålla med pengarna. Vi kommer inte acceptera att bidrag äter upp skattebetalarnas dyrt förvärvade pengar. Och vi kommer inte äventyra halva den svenska ekonomin och 75% av vår export genom att ens diskutera svexit efter Brexit. Om de bara förstod vidden av vad de leker med när de tror att det brittiska exemplet med Brexit ska följa på ett svenskt. Där är vi villkorslösa. Det tredje, vi kommer inte bilda eller leda en regering som inte för en ansvarsfull svensk utrikes- och säkerhetspolitik.
med ett aggressivt Ryssland, med förändring av vår omvärld, med hotfullhet som är helt nya, så kommer vi stärka försvaret och samarbeta närmare med våra vänner i NATO med sikte på ett svenskt fullvärdigt NATO-medlemskap. Och det fjärde och sista, vi kommer inte bilda en regering som inte klarar av uppgiften att föra en ansvarsfull svensk migrationspolitik. En regering som förstår vidden av att Sverige både har ett delansvar för världens olyckor och en trasig värld, och samtidigt hela ansvaret för hur det går här i Sverige. Om man inte förstår det, utan återvänder till det som hände före 2015, då kan man inte leda nästa regering. På de här fyra punkterna ska väljarna veta att här är vi kompromisslösa. I alla andra frågor är vi öppna för att diskutera med vänner praktisk politik. Nu går vi till val, och när vi gör det så gör vi det med gott humör. Och ju sämre humör motståndarna är på, desto bättre humör är vi på. Jag vill att vi ska bedriva en valrörelse där vi förklarar vår egen politik och inte förtalar motståndarnas. Så hur mycket de än pratar om oss, hur mycket de än pratar om Moderaterna, så gör vi exakt samma sak. Vi pratar om Moderaterna. Jag är övertygad om att de väljarna där ute, de är så trötta på tjafset, på kastandet av dynga på varandra, på de avsiktliga missförstånden. Väljarna där ute, oavsett ålder, vill ha vuxna i rummet som tar allvarliga problem på allvar, presenterar sina egna förslag på lösningar och låter väljare ta ställning. Så vad de än gör där ute, behandla dina motståndare inte som de behandlar dig, utan som du skulle vilja att de behandlade dig. Och exakt samma sak gäller internt hos oss själva. Visa alltid respekt för varandra. Visa alltid respekt för varandra, fysiskt och verbalt. Jag vill att ni ska vara föredömen för er själva och för vårt parti i allt ni gör. Inte bara fram till valet, utan lång tid därefter. Nu ser jag fram emot valdagen. Vi har 4 veckor på oss att göra saker tillsammans. Jag kan lova er att varje samtal med en annan person som är osäker kommer vara viktigt. Varje samtal kommer påverka om alliansen får förutsättning att bilda en regering och vi moderater får en förutsättning att leda den regeringen. Det jobbet vill jag göra med er. Tusen tack. Välkommen.